prima. È alive? Oh, Starter, PogChamp, PogChamp, Hyper PogChamp. Live! Ok, nu är jag live. Nu ska jag gå. Oh, där var Discord och där var Pornhub. Oh, PogChamp, jag är live. Jag är live, folks. Då startar vi PogChamp och ser hur mycket FPS jag har. Homofob jävla PubG, jag tänkte starta, tack. Ja då, Fnatic kom in clutch alltså. Okej, okay. Ska jag testa en solo bara? Yes. Alltså, du måste ju göra så att man kan se PubG. Mm, där är det. Man ser PubG just nu. Så satt upp det är bra. Just nu tittar jag bara så att allting fungerar. Kuk, jag är ju 75 FPS. 82, 88. Så 80 FPS average. Det är ganska jävla. 90, 100. Okej, jag har min vanliga FPS. Nice. Ja, är du inne i matchen? Ja. Ja, det är bra. Tänkte jag har 83, kuk, 94, snoppskägg. Ja, vad hände där? Nu frös allt. En FPS, okej, okay, 64. Vad fan är det här? Ja, där frös allt, ja. Okej. Okay. Hello, guys. Ja, där frös allt. Där är droppet. Mitt spel fryser lite då och då. Vad betyder det? Ja, det är ju uppenbarligen inte så bra, va? Vad måste jag ändra då? Ja, försök dig fram. Nej, men din lilla tjock snopp. Ja, men vad fan vill jag? Jag kan inte ge dig ett svar. Det är ett helt nytt system. Nej. Jo, du har en annan dator än vad jag har. Jag kan inte bara ge dig ett rakt av svar. Okej, okay, det går inte att streama det här. Det laggar ju hora för fan. Nej, det där går inte, hörru du.